film av Jörgen Westergaard med svenska skådespelarröster. Den handlar om hjälten Sigurd och draken Fafner. Om makten och pengarnas förbannelse. Den bygger på samma sagogrund som Richard Wagners Nibelungens ring. Men den musik ni kommer att höra är av Fussy, nutida, färgrik dansk tonsättare. För många år sedan, då gudarna fortfarande gick omkring bland de nordiska folken, levde där en rik och beryktad drake som hette Fafner på en plats som kallades Gnitaheden. Fafner ägde den största skatten i hela Norden och dessutom en ring med magisk kraft som fick guldet att föröka sig. En av kämparna på den tiden, kung Sigmund, som var en modig och stark kung, beslöt sig för att dra ut mot draken och erövra skatten och den magiska ringen. Men även en annan mäktig härskare, kung Rolf, ville dräpa Fafner. Sigmund, du lever. Jag ska förbinda dina sår. Det är slut, min lycka. Odin har brutit av mitt svärd. Jag ska dö. Tag delarna av svärdet och bevara dem. Och ge dem till den son du bär på. Han ska fullfölja det jag har påbörjat. Han ska dräpa Fafner. Sigmunds hustru blev sedan gift med kung Alf i Danmark och hos honom födde hon sin son som hon kallade Sigurd. När Sigurd växte upp blev han skickad hemifrån, som seden var för kungasöner på den tiden, och uppfostrades av smeden Regin. Mm.
Sigurd. Här springer de kring som en fattig bondpojke. Vem skulle kunna tro att du är en kungasson? Inte ens en häst äger du. Jag kan få allt jag vill. Det är då kung Alf att du får en häst. Den kan jag få med samma. Följ med mig ut i skogen. Vad söker du, pojke? En häst. Men hur ska jag kunna veta om jag väljer den bästa? Driv ut flocken i ån. Det där är en bra häst. Den är fallen efter Sleipner. Ta väl hand om den. Då kommer den aldrig att bära någon annan ryttare. Hej! Hallå! Kom hit! Vad ska hästen heta? Jag tänker kalla den Grane. Nu har du fått en häst. Och nu ska jag smida ett svärd åt dig. Vill du det? Vad tänker du på, Regin? På guldet och Gnita Hede. På Fafners guld? Ja, min pojke. Jag har hört talas om draken Fafner. Folk säger att den är stor och vild. Folk överdriver. Den är inte särskilt stor. Ungefär som en vanlig huggorm skulle jag tro. Men ditt mod kanske inte räcker till för Fafner. Din fars sinne har du inte ärvt. Du ska få se att jag är modig. Smid mig ett svärd som är starkare och vassare än något annat du har gjort. Du lovade mig ett svärd som var starkare och vassare än något annat. Men dig kan man väl inte lita på? Mor, är det sant som det sägs att min far, kung Sigmund, gav dig svärdet Gram innan han drog till Valhall? Svärdet bröts av. Men han bad mig spara bitarna åt dig. Ge mig dem nu. För jag ska dra ut mot Fafner. Jag har gömt dem i jorden. Kom, ska jag visa dig plats. Här ligger svärdet Gram. Använd dina händer, Sigurd.
inte det här svärdet håller, då är jag ingen smed. Det är ett gott svärd. Nu har du svärdet. Håll nu ditt löfte och döda Fafner. Du sa att Fafner bara var en huggorm. Jag tycker det verkar som om huggormarna gör breda spår på Gnitahede. Det är mycket enkelt. Du gräver bara ett hål i marken och gömmer dig i det. När Fafner söker sig ner till vattnet för att dricka, driver du in svärdet i hans bit. Jag tänker döda Fafner här nerifrån. Det är inte förnuftigt att bara ha en grop. När Fafners giftiga blod och galla strömmar ner, hur ska det då gå för dig? Följ mitt råd. Gräv flera diken så att blod och galla kan rinna bort. Utan far och mor har jag vuxit upp, och ensam har jag kommit hit till Gnitahede för att döda den. Är du så feg att du inte törs säga ditt namn den dag du tar mitt liv? Du känner inte min släkt, men jag är en våldsung. Min far heter Sigmund, mitt namn är Sigurd, och svärdet i ditt hjärta heter Gram. Din skarpa blick säger mig att din far var en tapper man. Men vem har äggat dig till dråp? Ingen. Du har bara min arm och svärdet här att tacka för ditt sår. Jag vet nog vem som ligger bakom det. Det är smeden Regin. Och han tänker döda dig också. Sigurd, rid genast därifrån. Tack för ditt råd, Fafner. Men jag tänker inte följa det. Jag ska rida upp till din hola och hämta guldet. Då ska du veta, Sigurd, att guldet blir din död! Ett stordåd har du gjort, pojke. Ditt namn kommer aldrig att glömmas. Men kom ihåg att vi var två om den här saken. Din andel var inte så stor, Regin. Medan jag badade i blod och gift, låg du gömd i djungeln. Fafner skulle länge ända krypet vid Gnitahede om inte jag hade smittat så starkt svärd åt dig. Det är modet som vinner seger.
även om stålet är slött. Men vem gav det emot? Gör mig nu den lilla tjänsten att skära ut Fafters hjärta och stek det sen över elden så att jag kan äta det. Jag lägger mig här i gräset så länge. Sigurd sväljer en droppe av Fafners hjärteblod och plötsligt förstår han fåglarnas språk. Där sitter Sigurd. Sigurd, Sigurd. Och steker vid eld. Vore han lika klok som han är stark? Sigurd, Sigurd. Skulle han själv äta upp Fafners hjärta? Sigurd, Sigurd, Sigurd. Där borta ligger regeln. Regeln, regeln. Ränksmidaren. Han gör upp onda planer mot Sigurd. Sigurd, Sigurd, Sigurd! Skicka den gamle till Valhall. Valhall, Valhall, utan huvud. Då först har du guldet för dig själv. Guldet, guldet, guldet för dig själv. Var det så du ville tacka mig, Regin? Då får du göra Fafners sällskap. Sigurd rider nu genom landet med skatten. Dag och natt bärs han av hästen Grane, men ryktet om Fafners baneman löper ännu snabbare. Då han en dag kommer till Jukes gård är han redan känd som drakdödaren Sigurd Fafners bane. Välkommen till Jukes gård, Sigurd. Jag heter Gunnar och det här är min bror Guttorm. Du har rest långt. Kom in och vila dig och ta av ölet. Ni är vänliga människor. Det här är vår syster Gudrun. Psst.
stanna hos oss, Sigurd. Här är ditt guld i säkerhet. Och Sigurd stannar kvar. Snart blir det bröllop mellan honom och Gudrun. Samma kväll ingår Gunnar och Sigurd fostbrödralag. Det är på tiden att du finner dig en hustru, Gunnar. Jag har tänkt länge på det. Imorgon rider jag upp till Hindarfjäll och friar till Brynhild, Budles dotter. Vill du följa med, Sigurd, och föra min talan? Det skulle bringa stora ära till gården om du får Brynhild till hustru. Det brinner en eld runt Brynhilds gård dag och natt. Hon har svurit att bara gifta sig med den man som kan rida genom lågorna. Jag rider med dig, Gunnar. Vänta på mig här medan jag rider in, Sigurd. Låna mig grane. Grane lyder bara dig. Vill du rida genom elden och fria till Brynhild för min räkning? Sigurd tvekar inte att hjälpa sin fosterbror och därför byter de skepnad och namn. Från Jukes gård. Jag kommer för att hämta dig till brud. Jag har lovat att följa den som trotsar lågorna. Du har gjort det, Gunnar. Här står din hustru. Men kom in och vila dig nu. Du har suttit i sadeln en lång dag. Varför lägger du svärdet emellan oss? Det är förutsagt att jag ska sova så med min hustru den första natten. Här är min ring, Brynhild. Och här är min ring, Gunnar. Mm.
Strax efteråt firar Gunnar och Brynhild bröllop på Jukesgård. Gudrun upptäcker att Sigurds armring är borta. En dag går Gudrun och Brynhild till ån för att bada. Brynhild vadar längre ut än Gudrun. Jag vill inte att mitt hår fuktas av vatten som rört vid dig. Varför vill du inte det? Vi två är inte lika. Jag är gift med en fri kungason. Du har gift dig med smeden Regins fosterbarn. Alla vet ju att Sigurd har utfört större bedrifter än någon annan man i hela Norden. Han dödade draken Fafner och det är mer än vad Gunnar gjorde. Men Gunnar red genom lågorna. Det vågade inte Sigurd. Ja, det är vad du tror. Men det var Sigurd som red genom elden. Gunnars häst vägrade. Och det var Sigurd i Gunnars skepnad som sov hos dig den första natten. Beviset har du själv på armen. Det är Fafners guldring som Sigurd hämtade på Gnittahede. I 7 dagar och 7 nätter stängde Brynhild sin dörr och ville varken se människor eller mat. Sedan gick Gunnar in till henne. Vad fattas dig, Brynhild? Var är ringen jag gav dig när vi sov tillsammans den första natten? Du har den inte. För det var inte alls dig jag gav den till. Det var Sigurd som red genom elden. Nu har jag brutit mitt löfte att bara gifta mig med den främste. Jag är ingenting värd. Du har lurat mig, Gunnar. Och jag önskar både din och Sigurds död. Försök du att tala henne till rätta, Sigurd. Vakna upp, Brynhild. Solen skiner och du har varit alena länge nog. Varför lurade du mig? Varför vill du göra mig illa? Jag vill dig inget ont. Jag håller av dig. Jag blir aldrig glad mer. Jag svor på att jag skulle gifta mig med den främste. Jag är inte bättre än Gunnar. Han dödade Danakungen och många andra stormän. Du dödade Fafner och red genom elden. En bättre man än Gunnar får ingen kvinna. Var du glad som har honom? Glad blir jag först en dag då du har ett svärd genom hjärtat. Den dagen kommer kanske snart. Men din glädje blir kortvarig, Brynhild. För du kommer inte att leva länge efter det. Gå in igen, Gunnar. Finns det ingen bot, Brynhild? Döda Sigurd. För han har svikit dig. När då? Den natten han sov hos mig uppe på fjället. Då glömde han sitt trohetslöfte till dig. Nu vill jag helst resa hem till min fars gård. Låta livet långsamt rinna förbi. Under återstoden av mina dagar. Guttorm, en fruktansvärd olycka har drabbat mig. Brynhild vill resa om jag inte hämnas på Sigurd. Vad har Sigurd gjort dig? Han sov med Brynhild den första natten där uppe på fjället. Jag tror det om Sigurd. Brynhild säger att det är så.
Jag vill inte förlora henne. Då dödar jag hellre Sigurd. Det kan du inte. Ni är fosterbröder. Och tänk vilken nytta vi har av honom. Hur mycket han hjälper oss i strid. Tänk hellre på de stora rikedomar vi får om vi dödar honom. En av oss, du Guttorm, har inte svurit honom trohet. Jag hör Brynhild tala genom dig. Men det kommer att störta oss alla i olycka. En man som Sigurd får vi aldrig igen. Nu får det bli så här. Antingen han eller jag. Gunnar kokar ett varghuvud tillsammans med tre giftormar. Och på kvällen häller han i smyg drycken i Guttorms bägare. Drick, min vän. Ja, låt oss dricka. Nu sover den lede Sigurd med vår syster. Brynhild har han drivit bort från mig. Och du, Guttorm, får aldrig någon hustru så länge han är här. För han skrämmer bort alla andra kvinnor. Är det han som ser till att det inte kommer några flickor till oss? Ja, det är han. Han unnar ingen annan än sig själv en hustru. Det vore bättre att han låg i graven. Det är sant, Gunnar. Ligger han i graven så får vi också Fafnes skatt. Då fick jag snart en hustru. Det är inget tvivel om det. Ta ditt svärd och döda honom. Slut med min lycka, Gudrun. Detta är Brynhilds verk. Ta mitt svärd och göm det
och den son du bär på. Det var ditt verk, Brynhild. Nu har du fått hämnd. Och vi råder över Fafners skatt. Den trolöse är död. Det är du som varit trolös, Gunnar. Har du glömt att du blandade blod med Sigurd? Har du glömt att han hjälpte dig på alla sätt och red genom lågorna? Till och med i sängen var han dig trogen och la svärdet mellan oss. Och vi rörde aldrig varandra. Sigurd var den största av er alla. Nu vill inte jag heller leva längre. Du och Guttorm ska också snart härifrån. För ni två har brutit alla löften. Både Guttorm och Sigurd är döda. Låt det vara nog med detta, Brynhild. Låt oss leva gott på Sigurds röda guld. Res ett bål och bränn mig tillsammans med Sigurd. Det är min sista bön till dig, Gunnar. Må du ledas vid guldet, Gunnar. Må dina rikedomar locka fiender till gården. Så ska landet ödeläggas och din släkt dö ut för att du svikit alla löften.